Kvällens, eller kanske rättare sagt nattens långfilm här i tvåan utspelar sig på ett konstmuseum där en kvinna blir inlåst över natten tillsammans med en mystisk man som dyker upp ur skuggorna. Snärjd av vanmakt visar vi 23 och 35. Och på museum finns den ju att beskåda, Thor Heyerdahls farkost som tog honom och hans manskap över Stilla havet i syfte att bevisa de teorier som Heyerdahl lade fram men som ingen ville tro på. Nämligen att de första polynesiska bosättarna kom inte från Asien utan från Sydamerika. Och det var inte bara inför resan som det fanns hinder att överkomma. Efteråt fick han kämpa för att få expeditionens resultat accepterat inom vetenskapliga kretsar. Så låt oss följa Kon-Tiki över tidens hav. I historieundervisningen har vi fått lära oss att urmänniskorna befolkade jordens kontinenter genom att vandra över slätter, genom skogar och över fjäll. Havet var ett oövervinneligt hinder eftersom människorna inte hade några fartyg att segla på havet med. Men det finns de som har hävdat motsatsen. I väl 5000 år så har människorna känt till båtbygging. Och det är en vrangföreställning att tro att ingen kunde kryssa världenshavene för spanjolerna och vikingarna. Så sa den här mannen för över 50 år sedan. Ingen ville lyssna på honom. Han bestämde sig för att bevisa att han hade rätt. Dalao, Peru. Final preparations for a modern odyssey by six men on a raft. This primitive craft is to carry anthropologist Thor Heyerdahl and five companions 4,000 miles across the Pacific to prove a scientific theory. Professor Heyerdahl believes that many of the South Pacific Islands were originally settled by these voyagers from Peru. If he can make it, he figures those hardy old-timers could too. Science turns to high adventure on the high seas. For meg var det ikke galskap. Jeg var helt sikker på at regnestykket ville holde. Men resten av verden så jo på dette som galskap. Redan som pojke tecknade Thor Heyerdahl sin dröm om att få bosätta sig på en söderhavsö. Och 1937 reste han som ung zoolog till Fatohiva med sin hustru Liv för att forska och för att leva som i Edens lustgård. Där fick han höra legenderna om de inföddas förfäder som hade kommit över havet med solguden Tiki. Och han lade märke till att vind och vågor alltid kom från öster. Och jag var då kommit till den konklusionen att det måtte varit två invandringer till Polynesien. De första var rest med Humboldtströmmen från Peru till Polynesien. Och den senaste befolkningen, den som snackat det språk europeerna fick höra, de var kommet med Japanstrømmen fra Sydøst-Asia over nordlige del av Stillehavet til Nordvest-Amerika og ned til Hawaii. Krigen satte stopp for Heyerdahls arkeologiske undersøkninger i Bella Coola i Kanada. Han anmeldte seg til treningslägret Little Norway i Toronto, utbildades til radiooperatør og skickades senere til England og videre til aktiv krigstjänst i Finnmark. Till slut blev det fred. Och långsamt återgick världen till det normala. Heyerdahl fortsatte sitt forskningsarbete. Ett år senare gick han runt i New York med en färdigskriven avhandling som lanserade teorin att Söderhavsöarna hade befolkats även av människor från Sydamerika. Han skickade manuskriptet till en rad vetenskapliga tidskrifter och auktoriteter. Men ingen var intresserad av den unge mannens teorier eftersom de avvek så totalt från den rådande uppfattningen. I synnerhet bland amerikanska antropologer som hävdade att utvandringen till Polynesien hade skett enbart från Sydostasien. Heyerdahl hade också skickat sin avhandling till arkeologen Dr. Herbert Spinden. Chef för The Brooklyn Museum, en man som var högt respekterad i vetenskapliga kretsar.
Men doktor Spinden hade inte svarat på hans hänvändelse och Heyerdahl tog mod till sig och sökte upp den stora auktoriteten. Doktor Spinden förklarade att Heyerdahl misstog sig fullständigt. Det är sant att vi inte vet var det blev av de förinkaiska folken när inkafolket erövrade Sydamerika. Men vi vet med säkerhet att de inte färdades över Stilla havet till de polynesiska öarna. Vet ni varför? De hade inga båtar. Men de hade flottar, invände Heyerdahl. Ja, ni kan ju försöka ta er över Stilla havet på en flotte så får vi se hur långt ni kommer. Ja, det var da jeg skjønte at det var ikke noe annet å gjøre hvis jeg skulle få folk til å lese mitt manuskript og skjønne at dette her var fornuftig. Så da tok jeg bestemmelsen at jeg lager en balsaflåte og forsøker reisen. Heyerdahl måtte nå få tag i en billigere bostad og flyttet inn på det norske sjømannshemmet i Brooklyn. Där träffade han Herman Watzinger, nyutbildad ingenjör från Tekniska högskolan i Trondheim och specialist på kylteknik. Watzinger tände på idén och de började tillsammans planera flottfärden. Hvordan flotten skulle konstrueras, det skaffet oss ingen större problemer, da det fantes gode beskrivelser efter de gamla spanjoler. De spanska konkvistadorerna beskrev balsaflottar som kunde ta 50 man och 3 hästar. De kom fram till att de måste vara 6 man ombord för att kunna genomföra vanliga 4 timmars pass vid rodret. Det må ju vara en viss grad av fysisk styrke för att hålla sig fast hvis sjøene blir för stora eller klara att manövrera seglet. Og enda viktigere for meg var at det var litt mentalkraft. At det var karer jeg visste at hadde vært ute i hardt vær. Mens jeg også la vekt på at jeg ikke ville ha sjøfolk. For da ville folk si efterpå hva mange sa allikevel. Nemlig det var at det var oss som var gode sjømenn. Og jeg ville poengtere det at det var båten som var en sikker og trygg farkost. Barndomsvennen Erik Hesselberg kontaktades. Han og Thor hadde i ungdomen gjort mange skidfärder tillsammans i Jotunheimen og Rondane. Nu hadde Hesselberg blivit konstnär. Han tecknade, spelade gitarr och sjöng visor. Och han var den eneste som hade lite erfaring när det gjaldt sjön. Og det var fordi at jeg trengte en som kunne ta observasjoner og tegne opp driften. Tja, jeg likte best å sitte og skjære trefigur i og tegne. For jeg var jo så langt borte fra den forskrudde verden som vi kom fra. Ellers var det min jobb å finne posisjon hver dag og avmerke den på kartet. Under sin krigstjenst i Finnmark hade Heyerdahl träffat Torstein Råby som arbetade som hemlig agent bakom fiendens linje. Han hade varit en av de viktigaste radiooperatörerna i jakten på det tyska slagskeppet Tirpitz som sänktes av brittiskt bombflyg vid Håkaöja utanför Tromsö 1944. En annan dekorerad krigshjälte som också fick brev från Heyerdahl var Knut Haugland. Haugland hade varit radiooperatör under tungtvannsaktionen. Han blev senare en av Oslos järvaste radioagenter. 3 gånger hade han varit i klona på Gestapo och krigsupplevelserna hade märkt honom till både kropp och själ. Den spända situationen mellan öst och väst efter kriget hade gjort honom desillusionerad. Vi hade inte fått någon fred efter denna blodiga krigen. Det var nærmest våpenstillstand. Faktisk så var muligheten til stede for en ny krig. Og etter hvert så tenkte jeg, her har jeg en anledning til å stikke unna og komme til Sør-Amerika og kanskje til Polynesia og så glemme alt som hadde med krig å gjøre. Heyerdahl hadde nå 5 mann på mannskapslisten. En 6. mann kontaktades, men han tyckte at planen blev alt for riskabel og drog sig ur. Ja, vi har folk som ikke kjenner hverandre, innbyrdes.
Jeg kjente dem, så jeg visste hva slags typer de var. Men jeg ville at de ikke skulle ha sittet og fortalt hverandre de samme historier alt for mange ganger, slik at jeg hadde nyhetens interesse lengst mulig. I New York arbetade Heyerdahl vidare. Han hade manskap och planer, men saknade en viktig detalj. Pengar. Jag hade ju en rimlig välstående far som ville lånt allt, men det var inte så lätt för det var valutarestriktioner. Man kunde inte få köpt så mycket dollar man ville i Norge, allt skulle ju föregå i dollar på andra sidan Atlanterhavet. På den förnäma Explorers Club träffade de en officer från War Department i Pentagon som erbjöd dem att använda olika slags utrustning på prov. Den danske upptäcktsresanden Peter Freuchen gav dem moraliskt stöd, men med pengar var det värre. Heyerdahl uppmanades att söka sponsorer i näringslivet, men det vill han inte. Om jag hade tagit emot något tillbud där så ville det bli att det här var bara äventyr och spekulation. Så något sånt nu var inte möjligt. Idag kan vi ju göra det vem som helst utan skam, men det gick inte för 50 år sedan. Tiderna höll visserligen på att ljusna, men att skaffa lån till en så riskabel flottfärd var inte lätt. Den ene dagen så så allt klart ut och stora löfter, vi kan få lån där och vi kan få ordnet det där. Och nästa dagen så fallt det i grus, då det ene efter de andra trakk seg, fordi at det smittet, da det ble sagt att det är bara rene självmord, och då var det ingen som ville være med på det. Heyerdahl och Watzinger bad att få ett sammanträde med War Department i Pentagon. Där beslutade man att de mot att bedriva vetenskapliga observationer under färden skulle förses med bland annat gummibåtar, sovsäckar, proviant och radioutrustning. War Department kungjorde genast nyheten och från det ögonblicket var flottfärden officiell. Det var bara de två kompanjonerna som visste att expeditionen vid den tidpunkten var en ekonomisk katastrof. I sin dagbok skrev Heyerdahl: vi har kommit till en punkt där vi har ett övermått av intresse, det mesta av utrustningen och inte ett öre att starta expeditionen för. Min totala förmögenhet är $35. Det räcker inte ens till hotellräkningen. Watzinger har $20. Det är annandag jul 1946 och jag är ensam. Det finns en enda väg framåt och ingen tillbaka. Jag tror att det ska gå. Jag vill att det ska gå. Men jag vill gärna minnas den här dagen, den här kampen och den här erfarenheten så länge jag lever. Morgonen därpå dök den norske militärattachén Mynte Kaas upp med en check. Direktör Harald Grigg på Gyllendals bokförlag erbjöd ett förskott på en bok, ett kontrakt om artiklar till tidningskedjan North American Newspaper Alliance blev skrivet och Heyerdahl senior, O. Musta och familjens gode vän skeppsredare Thomas Olsen bidrog med stöd. Nu var grundfinansieringen klar. I Washington fick Heyerdahl tillstånd att upprätta ett kontor på den norska ambassaden. Det blev flottfärdens centrum. Här träffade han också skifferexperten Gerd Woll som blev expeditionens sekreterare. När det gäller min stilling som sekretär för Kon-Tiki-expeditionen så var det viktigaste för Thor Heyerdahl att ha en kontakt på fastlandet som representerade ham och expeditionen mens han var ute och drev på Stillehavet med sina fem vänner. Efter att finanserna var lösta flög Heyerdahl och Watzinger till Ecuador för att köpa balsastockar. Men all balsa hade använts av flygindustrin under kriget. Det fanns bara småträn och plankor kvar längs kusten. Och då bestämde jag att all right, då drar vi längre in i djungeln själv och hugger. Och så fick vi veta att nej, nu begynte regntiden, så nu var det helt umuligt. Alla vägar inover i djungeln var spärret.
Og da tok vi fly opp i Andesfjellene til vi kom til et område hvor det fremdeles vokste kjempestore stokker. Og der felte vi tømmeret og fløtet det ned floden til Guayaquil. För första gången befann sig Heyerdahl och Watzinger ombord på en balsaflotte som förhoppningsvis skulle transportera dem inte bara ner till kusten utan också över Stilla havet till Polynesien. Men i bakhuvudet hade de nedslående förutsägelserna från bland andra Dr. Samuel Lothrop vid Harvard University som hävdade att balsaträt var poröst och skulle dra åt sig vatten och sjunka efter bara två veckor. I Norge tog Erik Hesselberg avsked av hustru och dotter och gick ombord på Fred Olsen-båten Laurits Svensson som skulle till Panama. I New York landade Knut Haugland och Torstein Råby och började samla ihop den överenskomna utrustningen från de olika amerikanska militärdepåerna. De två var speciellt intresserade av radioutrustningen som var enkel men funktionell. Men vi skulle ju bara sända vanliga dagliga rapporter. De apparaten vi hade, de egnade sig ju inte till bruk för navigatören. Och dersom vi hade fått ett stormvarsel ville vi inte haft någon större nytta av det. Vi kunde varken förändra kurs eller söka hamn. Hermann Watzinger var på väg ner till Lima i Peru med timmerstockarna. I mitten av februari började man bygga flotten. Heyerdahl hade skaffat sig en 16 mm kamera och filmade för första gången sina vänner som nu alla deltog i arbetet. Även sekreteraren Gerd Von hade kommit till Callao. Tor Heyerdahl mente att det var viktigt att jag blev med ner till Lima där hvor flotten skulle byggas så jag kunde vara bäst möjligt orienterad om allt som angick expeditionen och flotten. Så han gikk da til ambassadøren Morgenstjerne og ba ham få lov å ta med meg til Lima. Og Morgenstjerne sa ja, men på en betingelse, at dere ikke tar henne med på flåten. Så det lovte da Thor høytidlig, og jeg fikk være med til Lima. Stemningen var høy, og optimismen stor. Men man saknade fortfarande den sjette mannen. Med hjälp av gastarna i den peruanska marinen byggdes flotten nu professionellt enligt samma metod som de förinkaiska flottbyggarna hade använt. Och det var att binda ett rep runt två stockar och så kom nästa rep runt nästa två och så band vi dessa stumpene samman med knutar då. Så det var två på två stockar som blev bundet samman. Mastene ble da klargjort for seg, slik at de skulle sette på senere. Själva flotten var 9 ganger 15 meter og bestod av 9 stokkar. Hyddan var 3 ganger 5 meter og tilverkad av bambu. Medan byggandet pågikk i hamnen satt Heyerdahl varje dag i sitt lilla hotellrum og försökte få tag i en sjette man. Och då bankade på dörren och in kom en hög man med lite hår på hodet och så väldigt vetenskaplig ut och sa att han var Bengt Danielsson. Och jag hade nettopp sett en notis i avisen om att han var etnolog, vetenskapsman och kommit till landet. Så jag tänkte, aha, nu kommer han för att sabla ner teorin. Och så frågade han ganska enkelt om han kan få värme på flotten. Och då tänkte jag, jag känner inte dig, men hvis du som svensk är modig nog att resa alene med 5 norrmän på en tømmerflotte, så är det ikke noe enn med dig. Så jag sa ja. 6 olika personligheter, fulla av framåtanda och äventyrslust. Men vilka faror skulle de möta? Det blev påstått att balsaträ är så skört att de stora stockarna i tømmerflotten ville bryta samman så snart de kom ut i sjön ute på havet. Dr. Lothrop var inte den enda som var övertygad om att stockarna skulle sjunka. Många ansåg också att tågvirket skulle slitas i bitar och flotten lösas upp, medan andra påstod att vattnet skulle skölja över däcket och slita ut huden på deras fötter.
Admiralitetet krävde ett intyg på att de inte var ansvariga för flottens konstruktion. Manskapet fick höra skräckhistorier om allt från orkaner till jättebläckfiskar. Och några slog vad om all den whisky de kunde dricka under resten av sina liv att de inte skulle komma levande fram. De fick också besök av några norska fartygsofficerare. Och de ristet på huden. De fortalt att de hade många års erfaring i att sejla på Stilla havet. Och bølgene i storm var så stora att denne flotten ville ikke kunne henge sammen i det hele tatt. Og svære sjøer ville slå over og slå i sund hytta og så videre og så videre. Hadde det vært sjøfolk fra en annen nasjon som hadde sagt det, så hadde det ikke gjort så stort inntrykk. Men når et norsk skipsmannskap eller norske skipsoffiserer kom med en sånn dom med sine erfaringer fra Stillehavet, så var ikke det så særlig hyggelig. Den amerikanske ambassadøren kontaktade Gerd Wold og frågade: står den norske regering bak Kon-Tiki-ekspedisjonen? Så sa jeg nei, det gjør den ikke. Tor Heyerdahl har ikke bedt om noen offisiell støtte. Og så sier ambassadøren: hvis det hender noe med dem ute på havet, så blir det nok amerikanske fly fra Panama som må reise ut og se etter dem. Så han sa de er nødt for å be Heyerdahl gi opp. Jeg kunne da love ham at det var en umulighet. Han kom ingen vei, og det han gjorde til slutt da, var å sende en bibel med på flåteferden. De siste forberedelsene var i gang. Proviant og utrustning for 6 mann i 4 måneder stuvades under dekk. Konserveburkar i lådor innsmorda med asfalt. Färskvaror och vatten surrades på däck. Tidningarna följde upp med artiklar och intervjuer allt eftersom dagen för avresan närmade sig. Besättningen var ivrig att komma iväg. De 6 skrev de sista breven till fästmör och fruar. Äntligen kom dagen. Kajen var proppfull. Vanliga skådelystna, ambassadörer, regeringsmedlemmar. Nu plötsligt säger Tora att jag skulle döpa flåten. Och med en kokosnöt. Så säger han att han har funnit en kokosnöt med en spräck i. Så han tror, hvis jag slår hardt, att det skulle gå bra. Gerd Wold fick en bukett solrosor, för flotten var uppkallad efter solguden Kon-Tiki som Hesselberg hade målat på seglet. Men varför tog de sig inte tid till en ordentlig provtur? Ja, det var det. Det var 2 gode grunner för. For det første så holdt ikke økonomien lenger. Vi måtte se å komme oss bort fra hotell og utgifter på land. Og for det andre, og vel viktigste, det var jo at all ekspertise påstod at vi bare ville flyte i 2 uker. Det trodde jeg ikke noe på, men det var jo klart at det ville bli absorpsjon. Og da gjaldt det å komme over så fort som mulig, og ikke somle bort tid med eksperimenter inne ved land. En bogserbåt drog dem en bit ut från land för att sen ge dem den exakta positionen och vinka ett slutligt adjö. Och det var i grunden ikke så ille å ta farvel med dem da, for de var så lykkelige. Det var sånn optimisme, og alt var så strålende at de endelig var kommet av gårde. Nå var de ensamme med det øpne havet. I flere dager tampades de med segel og styrning, storm og sjøsjuka. Med den kalla och besvärliga Humboldtströmmen som kommer upp från södra ishavet hade de en hård dust.
Men till slut kom de ut på Stilla havet. Ett hav som för några få år sedan hade varit en krigsskådeplats, men nu var lugnt och fridfullt. Det var väldigt spännande att se hur flåten flöt. Efter två veckor så följde vi oss så trygga att det var ingen tvil om att det var en fantastisk farkost. Det var underbara dagar och nätter med jämn vind och fin segling. Till och med papegojan Lorita, den enda kvinnan ombord, tyckte att livet var härligt. Men hur gick det med balsaträet? Var det risk för att de skulle sjunka? Men det är klart att de första par ukene så var det väldigt spännande att se hur fort flåten suget vann. Och när ingen såg på mig så var jag där med tommelfingern och prövde att trycka på. Och då såg jag att vannet tött ut. Och jag såg också att Herman, när han trodde ingen såg ham, stod och spikade en bit av yttre laget av tömmerstocken. Och det gjorde jag också. Och när vi slapp den utanför flåtekanten och så om en flöt, så såg vi den försvant långsamt i dypet. Men farhågorna visade sig vara ogrundade. På grund av saven i träverket sögs vattnet bara ett par centimeter in i stockarna. Kon-Tiki flöt som en kork. Lycka ni hava. Har inga fingrar fast, sitter i ett fönster, vinkar åt en kvart. Musik, det var vi alle glad i. Erik var veldig god til å synge og spilte på gitar og underholdt oss mye, og vi sang. Jeg var glad i å synge. Jeg stod Rouge bak om natta på vakt, så sang jeg det jeg kunne. På två primuskök nere i kökskistan lagades den militära maten. Och det var ju så mycket gott i den maten. Det var ju bland annat en par hundrade boxer med pineapples. Och eller så var det nudis, det var kött och det var kylling. Det var allt möjligt på boxer. Det var till och med bröd på boxer. Slik att vi hade ju allt. Deles fint, og særlig oss da, som var glad i fisk, som vi hadde ved siden da. Två av besättningsmännen fikk inte äta färsk fisk som ett led i de vetenskapliga undersökningarna. Vi hade en lång räcka vetenskapliga uppgifter, för vi reste igenom en stor del av Stillahavet som låg helt utanför all vanlig skeppstrafik och som var utforskat på hydrografisk och meteorologisk sida. Och Herman Watzinger speciellt. Han skulle måle för exempel temperaturer och strömförhåll, bølgehøyder og vær- og vindforhold. Samtidig var jeg som biolog interessert i å studere det som vi kunne se av dyreliv i havet, både fisk og pelagiske smådyr, og ikke minst plankton. Og bortsett fra samlet inn for fremtidige studier, var jeg også interessert i om det var mulig å spise dette planktonet. Og om det var mulig å drikke lymfevæsken fra fisk. Radioantennen festes ibland i en ballong som fylldes med gas från ett pulver blandat med vatten. Men papegojan Lorita tyckte inte om den flygande konkurrenten. Och en dag bet hon av antennen. Det var en radioamatör i Los Angeles som hette Harold Kempel. Han fick så fin kontakt med flåten. Och hver dag när han fick sin besked från flåten om position och i det hela tatt, hvordan de hadde det, så sendte han videre beskjed til en radioamatør i Washington, og han ringte da til meg med alle beskjedene.
Särskilt på nätterna, när de atmosfäriska förhållandena var som bäst, tickade det ut meddelanden från den lilla 7-wattsändaren till den stora, lyssnande världen. De hade kontakt med radioamatörer i många länder, men det viktigaste var ändå de dagliga meddelandena till sekreteraren och artiklarna till North American Newspaper Alliance. De skickade också telegram till kung Håkon på hans 75-årsdag och mottog ett tack några dagar senare. Hver uke skrev jeg til alle familiene og fikk de mest rørende brev tilbake. Dette var noe jeg fant på selv, at det måtte jo være forferdelig for familiene å sitte der uten å vite noe, så jeg fant på at jeg må skrive til dem hver uke. Det gikk brever i alle retninger. Så det var litt av en jobb den gangen det ikke var noe som het fotostatkopi. At fiske var roligt, men mest spennende var hajfisket. De glupska rovdjuren följde flotten och besättningen vande sig så småningom vid dem. Men de var ett problem när undersidan av flotten skulle inspekteras eller när kararna ville ta sig ett dopp. Av en officer hade de fått något slags hajpulver. Heyerdahl spurte om detta var säkert. Så svarte vedkommande amerikansk officer att det är det vi gärna ville finna ut. Trots de hungriga hajarna rörde besättningen sig obehindrat på de hala stockarna, utan säkerhetslinor eller mantåg. En dag hände det som inte fick hända. Herman föll i vattnet när han försökte rädda en sovsäck som hade blåst över bord. Knut reagerade instinktivt och såg bara en möjlighet. Och det var också att hoppa ut med tau och svämma ut och pröva att få kontakt med Herman. Men avståndet till flotten blev bara större och större. Jag hade varit följt det samma när jag var i dödsfare under krigen. Jag följde vad som gick, att det var möjligt. Och där Herman låg ute på där och basket för livet, så följde jag det inne mig att det går. Jeg holdt på å si, det var nesten en stemme som sa at gjør det. Det var en merkelig følelse. I siste øyeblikket fikk Knut tag i Herman, og tilsammans halades de ombord. Det var et fryktelig øyeblikk. Da var jeg virkelig engstelig. Det ville jo hele ferden være ødelagt om jeg hadde mistet den eneste mann. En dag fikk de syn på en fregattfågel. Det betydde at de nærmade seg land. Och mycket riktigt, efter några timmar dök en tunn strimma land upp om styrbord. Det var ön Pukapuka, en bebodd ö längst ut i Tuamotu-gruppen. Men vind, ström och brist på manövreringsduglighet gjorde att de till slut måste se den lilla ön försvinna vid horisont. Men nu visste de precis var de var, och framför dem låg flera öar. Dagen därpå kom de fram till Angatau. De seglade längs det vassa och farliga korallrevet, men inte heller här lyckades de manövrera in flotten i lagunen. De fick hjälp av de infödda som kom roende ut och försökte boxera dem in, men till slut blev det mörkt och de fick ge upp. Men dagen därpå, den sjunde dagen, efter 101 dygn på havet, kom färdens dramatiska avslutning. Da vi så at vi hadde revet foran oss, og at revet var så mange mil i begge retninger, at vi ikke ville være i stand til å navigere rundt slik som vi hadde håpet, så ga jeg ordre til alle mannen at først få på dere turnsko, for vi kommer til å havne opp på korallrevet. Och så klamrade de sig fast och inväntade det brutala mötet. Det blev ropt från mastetoppen förut att nå det är bedre som tror.
De kastades inåt av 12 jättevågor och till slut stod de fast på revet. Och när jag då så att här var alla de andra 5 karlene, vi var levande allesammans, då må jag säga att jag kände stor tacknämlighet. Det var ju som att komma från verklig helvete till himmelrik då vi först kom på land. Men det var jo en lang vadetur innover revet. All radioutrustning var genomvåt och delvis förstörd. Men Haugland hade insisterat på att ha med sig sin lilla radiosändare från krigets dagar. Och det var den som lyckades skicka ut de första signalerna i världen. Och så bröt det lös en natt. Där var det amatörradiooperatörer som hade uppfångat signaler från Kon-Tiki, besked från Kon-Tiki runt omkring i världen, och de ringte till Washington. Hur de hade mitt nummer vet jag inte, men de ringte till mig hela natten. Men det var skönt. Och Gerd Woll skickade telegram till alla familjerna. Kon-Tiki-expeditionen hade genomförts utan manfall. Heyerdahl hade bevisat det han trodde på. Livet på en söderhavsö visade sig vara ytterst angenämt. Efter några dagar kom folk seglande från andra sidan av lagunen. De hade lagt märke till manskapets lägerbål på natten. Språkproblemen övervann snart. Och eftersom radioutrustningen hade torkat kunde Kon-Tiki-besättningen bjuda på äkta Hawaii-musik. Vid högvatten drogs flotten av revet och boxerades in till ön inne i lagunen. Flotten var tämligen förstörd. Men både proviant och vattenreserver var intakta. Efter en tid skickade guvernören på Tahiti sin egen båt som tog flotten på släp till huvudstaden. Mottagningen i hamnen i Papeete var enorm. Alla var på benen för att se flotten och vikingarna som hade kommit över havet på samma sätt som förfädernas kung, solguden Kon-Tiki. Det blev stor mottagning av guvernören och hela besättningen blev behörigen presenterad. Gästfriheten var överväldigande, så vistelsen där blev långvarig och angenäm. Men så en dag kom den norska båten Tor 1 till Papeete för att hämta både manskap och flotte. Ingen större mottagningskommitté väntade på kajen i San Francisco när båten med flottfararna kom dit. Där stod Gerd Woll ensam. Men återseendets glädje var stor. Hon gick ombord med post, hälsningar och rena skjortor till alleman. Efter 3 månader på havet och många veckor i Polynesien blev mötet med det moderna samhället en chock. De avkrävdes en skyhög hamnavgift och mannen som skulle ordna med utställning av flotten försvann. Det var bara att hissa ombord flotten igen. Tidningarna skrev att färden var lyckad och att Heyerdahls teori hade bevisats. Vetenskapens auktoriteter var genast på plats. Ni väntar er väl inte att jag ska räkna det här som en vetenskaplig expedition, sa antropologen Sir Peter Buck och skrattade hånfullt. Tack vare den norska generalkonsuln fick de pengar att ta sig vidare till Washington.
Haugland fortsatte til New York for å overtale sjefredaktøren Churchill på tidsskriften Life å kjøpe bilder og gjøre et reportasje. Haugland var nervøs, for på veggen bakom sjefredaktøren stod det skrivet med store bokstäver. Do your business, do it quick, and then get out. Men sjefredaktøren tog sig tid den här gången. Han förstod att det här var bra stoff. De gick tillsammans igenom allt materialet och Life publicerade en stor artikel. Haugland kunde lämna New York med $5,000 till reskassan. Sen inbjöds hela manskapet till Vita huset för att träffa president Truman. Presidenten förklarade att han hade följt hela flottfärden i tidningsartiklar och rapporter. Heyerdahl överräckte till presidenten den amerikanska flagga som hade hängt i masten på Kon-Tiki. Till deras förvåning ville presidenten ha den norska flaggan också. All film från färden framkallades i New York och i hopp om att få in pengar bjöd Heyerdahl in folk från de stora filmbolagen till en visning av råmaterialet. Och jag började att köra den så sank hjärtat ner i maven på mig för det var liksom någon bölger och så var det helt svart och så var det helt vitt och så såg du en fot och så såg du ett hajgap och så var det en taustump och det var bara kaos och så var det en liten bit att det kommer en fisk upp av havet på snöre. Så det gick inte länge för den ene efter den andra lusket ut av lokalet. Og jeg satt og følte meg virkelig ille til mote, og da vi hadde kjørt i Eli, så satt det bare en mann igjen fra RKO, og han sa at ja, sa han, jeg tror kanskje vi kan klippe det sammen til en 10 minutters nyhetsreel, så han ville tilby $200 for hele materialet. Heyerdahl tackade nej till anbudet och tillsammans med en filmkunnig god vän satte han sig på hotellrummet, klippte bort allt onödigt och klistrade ihop resten för en visning på Explorers Club. I nästan en timme visade Heyerdahl film och höll ett improviserat föredrag för en fullsatt salong, skeptiska men förväntansfulla åhörare. När han var färdig blev det alldeles tyst i några långa sekunder och sen skulden var enorm, men Heyerdahl såg möjligheten att tjäna pengar på att visa film och hålla föredrag. Han tänkte börja i Norge, där han trodde att intresset var störst. Men det var strax före jul och folk hade annat att tänka på. Tack vare välvilliga skeppsredare hade Kon-Tiki också kommit till oss. Kon-Tiki-flåten, den sagnomspunne farkosten som förde Thor Heyerdahl hans fäller på den eventyrliga färden från Peru till Tahiti. Idag är det inte mycket igen av Sydhavsäventyret. Det som en gang var den stolte Kon-Tiki-flåten ligger og dupper i frostrøyken ved Bygdenes sjøbad, like nærheten av Framhuset. Men det vil nå komme til heder og verdighet igjen. Det er meningen å bygge et hus for den, slik at den kan bli bevart for eftertiden. Föredragsturnén blev ingen ekonomisk framgång. Heyerdahl blev väl mottagen och folk var förtjusta. Men det kom inte tillräckligt många åhörare för att minska skulden nämnvärt. En impresario i USA erbjöd sig att ordna en 100 dagars föredragsturné där och Heyerdahl gav sig hoppfull iväg. Men impresarion hade lagt upp en resrutt som gick kors och tvärs över hela det stora landet. Heyerdahl bodde på bussar, tåg och flygplan i 3 månader och eftersom han själv skulle bekosta resor och hotell blev behållningen liten. Senare samma höst gav han och Harald Grigg på Gyllendal ut reseskildringen Kon-Tiki-expeditionen. Boken blev mycket väl mottagen. Den var både välskriven och spännande och upplagorna ökade. I Danmark och i synnerhet i Sverige blev den en försäljningssuccé och senare också i Storbritannien och Amerika. Idag har den sålts i flera miljoner exemplar på nästan 70 språk.
Men det var inte alla som var lika förtjusta i Heyerdahls bok. Vetenskapsmän och forskare riktade skarp kritik mot Heyerdahl. Och i synnerhet den finske professorn Rafael Karsten kallade hela färden för humbug. Men det er jo en stor forskjell på en populær reiseskildring og en vitenskapelig avhandling. Og da jeg så publiserte min populære reiseskildring, så gikk alle vitenskapsmenn løs på det populære verket. Striden rasade i flera år och Heyerdahl förstod att det var hög tid att skriva den vetenskapliga avhandlingen om teorin bakom Kon-Tiki-expeditionen. Den var det veldig lite faglig bifall til. Det var åpenbart at han ville bevise en tese heller enn å lete efter en åpen hypotese som man kunne teste. Han trodde på dette. Og det var jo hans styrke i popularisering, men kanskje hans svakhet i det vitenskapelige. Så han hadde med alt som passet, og i møte gikk med stor styrke en del av det som ikke passet, og ignorerte andre ting. Under tiden låg Kon-Tiki og ruttnade på land utanför Oslo. Haugland var i gang med grunden til det fremtida Kon-Tiki-huset, men det måste till både penninginsamling og stora lån innan den första byggnaden kunde öppnas. Intresset för att få se flotten visade sig vara överväldigande. Hundratals och tusentals nyfikna började komma. Ekonomin förbättrades och 1956 öppnades ett nytt och större museum. Under årens lopp har museet besökts av kungar och drottningar, prinsessor och statsminister, politiker och konstnärer. Och det är idag också ett forskningscentrum som både delar ut stipendier och finansierar nya expeditioner. Intressen för Kon-Tiki-museet är självklart helt och hållet tuftet på Kon-Tiki-färden. Och vi är vid sidan av Vikingskipshuset, det bäst besökta museet i Norge. Och har varit uppe i en 400 000, så 350, 400, kanske ner mot 300 000 i dåliga år. Men det varierar ju och som det alltid vill göra, men väldigt gott besökt. En av orsakerna till Kon-Tikis enorma popularitet var inte minst biograffilmen. Den ursprungliga föredragsfilmen hade bearbetats av Olle Nordemar på Artfilm i Stockholm och hade premiär på Grandbiografen i Oslo i januari 1950. Sen blev den en internationell succé med strålande recensioner och visningar i hela världen. Vi kom på et tidspunkt hvor det ikke var vanlig da, med den slags film på kino. Og så selvsagt så var folk opplagt på å se eventyr efter krigen som ikke gikk ut på at folk skjøt hverandre eller tok liv av hverandre. Filmen fikk två Oscar. Den ena gikk til Thor Heyerdahl for regi og den andra til Olle Nordemar for bearbetning og klippning. Ja, jeg tror ærlig talt at det var fordi den var så dårlig at ingen var i tvil om at den var lavet av oss ute på flåten. Det var ikke noen som kunne tro at dette var en Hollywood-produksjon. Namnet Kon-Tiki dök nu upp överallt, på alla slags produkter och fenomen. Världen hade fått Kon-Tiki-feber. Thank you.
Sedan Kon-Tikis färd för 50 år sedan har 13 andra gjort liknande seglatser. Två av dem lyckades till och med segla ända från Sydamerika till Australien. 20 år efter Kon-Tiki-färden träffades deltagarna igen, alla utom Torstein Råby. Efter att ha hållit en mängd Kon-Tiki-föredrag i fransktalande länder reste han till Jan Mayen och andra polarområden som sambandsingenjör. Han omkom i isen 1964. Efter att Erik Hesselberg lämnade flotten hade han rest runt i tysktalande länder och hållit föredrag om Kon-Tiki, gett ut en bok med egna teckningar och lustiga kommentarer och designat flera Kon-Tiki-restauranger. Han dog 1972 i Larvik. Knut Haugland fortsatte sin militära bana vid sidan av sitt deltagande i bygget av Kon-Tiki-museet som han senare blev direktör för. Idag är han pensionerad och bor utanför Oslo. Bengt Danielsson reste tillbaka till Peru, hämtade sin flickvän Marie-Therese och for till Tahiti där de bosatte sig. Han dog i augusti 97 i Stockholm. Herman Watzinger, som var specialist på kylanläggningar, reste med sin familj tillbaka till Peru och blev en framgångsrik affärsman inom fiskeindustrin. Han arbetade senare för FN:s livsmedelsorgan FAO i Rom. Han dog i Peru 1986 under en resa till Titicacasjön. Efter Kon-Tiki-färden har Thor Heyerdahl rest med primitiva farkoster över alla världshaven och förestått flera arkeologiska utgrävningar för att hitta slutgiltiga bevis för sina teorier. I Tokomé ledde han utgrävningarna av ett av världens största pyramidområden som bland annat hittade flera mumier och förinkaisk konst. Så gravde vi ut en tempelvägg, och vad är det man då ser på denna tempelväggen? Jo, ett relief som visar två stora havgående skip med kahytt på däck. Vi ser de så kallade fulemän, det är ett motiv med männer som sitter på huk med upphöjda knär och med fulemasker och som håller henne i väret med ett ägg i henne. Detta är ett motiv som tidigare kun har varit känt från påskeja. Så hvis man inför arkeologin i vart fall letar efter så kallade bevis, så är detta ett så oundvikligt bevis om att Heyerdahl må ha rätt, att människorna må ha kommit från detta kontinentet till Polynesien. Det som karakteriserar Heyerdahl är ju nettopp hans ungdom och fantasi. Och slik har det varit genom hela livet hans. Så han har varit produktiv, han har förfulgt idéer, han har haft nya idéer och har alltid varit på väg till nya både teorier och upplevelser och uppdagelser. Och nu är jag här på Tenerife i Kanarieöarna, långt ut i Atlanterhavet, där vi har funnit trinnpyramider i samma typ som i den gamla världen och i Mexiko för Columbus. Vi har med dessa expeditionerna har vi klart bevisat att det har föregått sjöfart länge för Columbus och vikingarnas tid, och med våra experimenter ute på havet har vi visat hur detta kan ha föregått. Jag tror det är väldigt viktigt för oss och känna lite till människans fortid för att förstå bättre samhörigheten mellan alla kulturerna i nåtiden och för att ha möjlighet till att räkna till lite om vad som kan komma till att hända i framtiden.